Hyreshusen på Odengatan och Rösgatan i Åmål har varit misskötta i många år. Förtvivlade hyresgäster har vittnat om mögel, vattenskador, vägglöss och farliga elkontakter. I somras drabbades Safa Kivans föräldrar då avloppsvatten forsade från taket och översvämmade lägenheten. Läckan inträffade i juli men är ännu inte åtgärdad. Nu leds vattnet ut genom ett rör från taket och ut genom ett fönster. Husen ägs av IOM Fastigheter AB som har just har fällts i hyresnämnden att betala ett vite på 50 000 kronor. Orsaken är att de inte har åtgärdat en rad brister. Enligt ägaren Mohammed Radjajan har läckan blivit ett komplicerat försäkringsärende. Han påstår att hyresgästerna inte har behövt betala hyra sedan läckan uppstod och att han erbjudit ett annat boende. Safa Kivan säger att det är en lögn, att värden har försökt att driva in hyran och att någon annan lägenhet inte har erbjudits.